Här är viruset som sprids som en löpeld över Sydamerika och hotar både liv och kommande OS i Rio de Janeiro. Det myggburna viruset zika misstänks ligga bakom allvarliga fosterskador och i dagarna har larmrapporterna ökat samtidigt som allt fler människor insjuknat i Syd och Centralamerika. Enbart i Brasilien har läkare rapporterat att minst 4000 barn föds med för små hjärnor sedan oktober i fjol. I början av veckan höll Världshälsoorganisationen, WHO, ett krismöte och meddelade senare att de anser att viruset utgör en internationell fara. Runt 80 procent av de som smittas av Zika-viruset uppvisar inga symptom. Det är kvinnor som planerar att bli gravida eller är gravida som löper störst risk att drabbas. Symptomen är identiska med i febern, alltså feber, utslag och muskel och ledont. Ännu finns inget vaccin mot Zika-viruset. Och Nu uppmanar flera amerikanska professorer i en artikel i Forbes att sommarens olympiska spel i Rio de Janeiro ska ställas in både för utövarnas och åskådarnas skull. Svenska olympiska kommittén rekommenderar inte gravida kvinnor att åka till Brasilien, och överväger samtidigt att lägga om sin uppladdning inför spelen.